Stedts och har rubriken Båt 370, döden på Medelhavet. Och den som ska leda detta, det är förläggare Stefan Hilding. Så att jag hälsar dig välkommen upp på scenen med dina gäster, Stefan. God afton. Jag ska göra lätt för mig själv. Jag ska bara introducera, eller bara introducera Anna och Mattias. Författarna till Båt 370. Anna Björk, välkommen. Journalisten, 2 decennier. SVT, Expressen, Göteborgs-Posten och en mängd månadsmagasin. Spanare och poddare, ska man säga. Mattias Beimo, analytiker. 2015 for ni iväg till Lesbos för att jobba som volontär och ta emot båtflyktingar från Turkiet. Jag kan säga att detta vände ert liv, eller era liv. Och det är detta som vi ska handla om nu. Båt 370. Varsågod. Tack. Tack så mycket. Vi har lite impromptu här bestämt oss för att göra oss av med Stefan som moderator och istället intervjua varandra. Jag hoppas det går bra för er också. Stefan är för övrigt en utmärkt moderator. Men just nu så tar vi lite av hans feta gage här och intervjuar varandra istället. Mattias Beimo heter alltså jag, Anna Björk är här. Och vi tänkte att vi skulle intervjua varandra kring vår bok Båt 370, döden på Medelhavet. Och det ska vi göra nu framöver i en tid som jag inte riktigt klart för mig. Men jag tror det är 45 minuter eller något sånt där. Nej då, 18 minuter. 18 nu minuter. Är det 17 minuter. Jag skojade bara, men ja. 17 minuter. Ja. Förra gången så började jag att ställa en fråga. Vill du börja ställa en fråga? Det kan jag göra. Boken Båt 370, vad handlar den om? Båt 370 har egentligen två plan, eller man skulle kunna säga nästan tre plan i sin handling. På ett plan så är boken en skildring av, om ni alla tänker er in att ni ska fly krigets Syrien. Ni och er familj är utsatta för saringasattacker, ryska oljefatsbomber. Och den enda chans ni har för att ta er ifrån detta helvete är att fly. Det finns alltså inga FN-trupper eller någonting som kan ta er under sina vingar. Det finns ingen annan väg ut än att ta vägen över Turkiet och sen vidare mot asyl i Europa. Ni är i det läget och den enda möjligheten att ta er till Europa är dessutom via smugglare. Därför att det finns ingen annan internationell eller nationell instans som gör det möjligt att på något annat sätt söka asyl än att ta sig till gräns. Den situationen är ni i, och det var den situationen som människorna i båt 370 befann sig i. Och vi har lyckats då skildra deras färd mot också ett väldigt, väldigt tragiskt slut för majoriteten i det som senare visar sig kallas båt 370. Det är historien på ett plan. På ett annat plan så är det här en historia om omvärldens svek. Om att den här båtens passagerare skulle kunna ha räddats. Dels så upptäcker vi i vårt researcharbete att en kapten på ett kommersiellt skepp hade kunnat rädda människorna om han hade velat. De andra som skulle kunna ha hjälpt människorna i båt 370 är kustbevakningen och EU:s gränsstyrka Frontex. Men inte ens de kan hjälpa de här flyktingarna. Och den cyniska verkligheten fick oss att behandla båt 370 som om det vore en båt som sjönk här ute på havet eller ett flygplan som störtade. För så är inte fallet, som ni säkert vet, när det handlar om Medelhavets flyktingar. Man ser på dem olika jämfört med de som havererar med en båt här ute. Och det var bokens kärna är. Men vi jobbade ju tillsammans med det här under lång, lång tid. Vad tycker du, givet att den här boken kom ut för ett tag sedan, vad tycker du att det är det viktigaste i nuläget som den här boken berättar? När den sätts i vår samtid nu, där vi är idag. Snart oktober 2017. Den är en påminnelse om vad som pågår på Egeiska havet och på Medelhavet varje dag. Det här utspelar sig i januari 2016 när båt 370 sjunker på väg mellan Turkiet och Grekland. Men det är någonting som utspelar sig varje natt. Inte att båtar sjunker, det gör de tyvärr också väldigt ofta.
Men att det åker båtar den här sträckan, det gör det fortfarande. Och det finns fortfarande inte någon lösning. Det finns fortfarande inte någon trygg väg för människor att fly från exempelvis Turkiet in i EU. Utan det är fortfarande så att människor är utlämnade till smugglare som lurar dem att sätta sig i båtar som precis som i det här fallet. Tar mycket färre personer som är inte sjödugliga och som luras ut på havet i fruktansvärda förhållanden. Ja, precis. Och det är precis som du säger, att det finns fortfarande ingen lösning. Vi har ju, tyvärr kan man säga, så har vi en osedvanligt, nästan anmärkningsvärd insyn i exakt alla moment av den smuggling och den trafik av människor som sker både från Syrien, från Afghanistan och över då Medelhavet. Och vi ser ju då i våra telefoner på ett sätt som de flesta inte gör att den här trafiken eskalerar mer och mer just Turkiet, Grekland. Det handlar om en procentuell ökning med 3-siffriga procent då. Och det gör ju någonstans att vi förstår att den här dealen som gjordes mellan EU och Turkiet, som ni säkert vissa av er känner till, eller många av er känner till, där alltså EU outsourcade sin flyktingpolitik till Turkiet för att stoppa då de 3 miljoner syriska flyktingarna där och att de inte skulle komma då över Medelhavet, den har ju fallerat. Den är ett fallerat case. Och det ser vi varje natt i form av flyktingbåtar som trots att vädret blir sämre och sämre fortsätter komma till Grekland. På Lesbos, där vi har varit och arbetar med att ta emot flyktingbåtar bland annat, där finns det ett flyktingläger som heter Moria, som är en fruktansvärd plats. Vi har varit där och sett med egna ögon hur undermåligt det är. Människor bor i små, små tält som är i princip campingtält bland annat. Moria har en kapacitet att ta emot 1800 personer och det är ju från början ett transitläger där man bor tillfälligt och sen slussas vidare in i Grekland, till fastlandet och genom Europa. Men det har alltså en kapacitet på 1800 och just nu så befinner det sig över 4500 människor i det här fängelset. Det är ett gammalt fängelse faktiskt och det är som ett fängelse dessutom. Och det är inte så att människor bor inomhus där på något sätt och så vidare. Och vintern närmar sig, förra vintern så dog det ett stort antal människor där på grund av att de frös ihjäl eller de kvävdes när de försökte elda i tälten som de bodde i för att desperat kunna göra värme. Och det här är ju någonting som det finns siffror på. Nu tror jag att jag säger till och med UNHCR-siffror. De kan vara mycket högre i verkligheten. Så det här är ju någonting som, det är ju inte något som är hemligt på något sätt eller som man inte känner till, utan det är de faktiska siffrorna på hur det ser ut. Och det här ökar ju då ständigt. Så ja, det är någonting som man behöver lyfta om och om igen. De som har läst boken och som pratar med oss nästan ofrånkomligen så har boken fyllt dem med någon form av ilska egentligen över att saker kan vara så cyniska. Vad är det mest cyniska du tycker att vi upptäckte i vårt arbete med boken, om du ska ranka på något sätt det mest cyniska du såg? Ja, nej, men alltså sammanlagt, alltså man ska säga sammantaget, så är det att människor har olika värde blev så fruktansvärt och smärtsamt tydligt när vi var där. Det fanns cynism i allt från att människor som dör på flykt på Medelhavet inte har rätt liksom att man tar inte reda på vilka de här människorna är, var de kommer ifrån, vem som saknar dem och underrättar inte de människorna som saknar dem utan de bara försvinner. Man tar inte reda på vad det var som hände när en båt sjunker utan det var bara så att en flyktingbåt sjönk helt enkelt. Och i bästa fall så grips en smugglare eller två eller en taxichaufför som har gjort att de kommer dit. Men också cynismen bland annat i att flytvästarna som några av människorna på de här båtarna har på sig, för många har inte flytväst alls, framförallt inte småbarn. Flytvästarna är ofta fejk. Det visade sig när båt 370 sjönk. Då var det en del poliser på plats därför att över 40 människor dog och en del av de kropparna, ett 20-tal av de kropparna flöt upp på stranden, andra försvann för alltid. Då hittade man flytvästar på stranden som innehöll fel material, inte flytande material utan tyg eller annan typ av plast som alltså drar ner människor i djupet istället för att hjälpa dem att flyta.
Polisen gjorde då ett tillslag mot en fabrik där de här flytvästarna tillverkades. Och det visade sig att de då sys av syriska flyktingbarn. Jag tror att det var 5 och 8 år, barnen som arbetade i den här fabriken. Allt som är att sy fejkade flytvästar som tar livet av människor istället för att rädda dem på sitt eget folk som flyr den enda vägen som finns för dem att ta sig ifrån krig och förföljelse. Mm. Ja, det är väl lite grann höjden av cynism att syriska barnarbetare utnyttjas av Erdogans Turkiet för att sy fejkade flytvästar till syriska flyktingbarn som drunknar i de flytvästarna. Det här är ju inte bara cyniskt ur ett rent mänskligt perspektiv eller ett humanistiskt perspektiv, utan det är ju också cyniskt ur ett rent politiskt, geopolitiskt perspektiv. Därför att det är ju så att Erdogan, president Erdogan och hans Turkiet har fått 3 miljarder euro i cash för att göra fina projekt i Turkiet och ska också 2018 få ytterligare 3 miljarder euro. Det är alltså hans uppsida på dealen bland annat detta. Och detta då tycker EU och således också Sverige är en bra idé att göra. Och det är klart i ljuset av vi har sett, även om vi försöker vara och är också, jag försöker skildra det här på bästa möjliga sätt, så är det klart att man slås också av cynismen att EU och inte också och även Sverige tycker att både det här förhållandet som faktiskt är ett faktum, det här är känt i Turkiet, att vi anser att det här är ett säkert tredje land. Att det här är ett land där vi tycker att det är en bra idé att 3 miljoner syrier tillbringar sin ålderdom, sina dagar, sin ungdom. Det kan man ju diskutera åtminstone, kan jag tycka. En annan väldigt cynisk detalj är just det geopolitiska eller strukturella. Det är kustbevakningens roll. Kustbevakning, som det står på baksidestexten på boken, som ni förresten nog kan köpa här, eller jag är helt övertygad om kan köpa här efter vi är klara. Då säger 7-åriga Lamis, dotter till Rabea som väntar i Tyskland. Lamis är på båten med sin mamma. Men Lamis säger, det sista hon säger i sitt liv är i vågorna på Medelhavet, och säger hon, kom kustbevakningen. Men det kommer ingen kustbevakning. Och varför kommer ingen kustbevakning? Ja, det har ju vi också försökt reda ut. Och det här är ju också på gång att bli ett, förhoppningsvis en rättslig utredning i Turkiet. Kan vi säga någonting om det? Ja, men en annan sak är också, jag var inne på cynism. En annan sak som vi berättar om i boken är att den här flyktingbåten, när den är ute på havet, så då ringer den ju efter kustbevakningen, men de kommer aldrig. Men de stöter också på ett stort fartyg där ute. Ett stort kommersiellt fartyg som de styr emot för att få hjälp. De lyckas komma fram till fartyget och de bankar på fartygets skrov med allt vad de har. De lyfter upp barnen och skriker, hjälp oss, ta bara våra barn, hjälp våra barn. Vi klarar inte, vi håller på att drunkna här. Och de får tag på en person. Det kommer ut en människa på båten och hör deras skrik. De får kontakt. Men den här personen tänder en cigarett. Röker sin cigarett och tittar ner på dem, och istället för att rädda dem och ta upp dem i båten eller larma på andra båtar som kan komma och hjälpa till, så kastar den här personen fimpen, en glödande fimp, ner i vågorna och på den lilla flyktingbåten. Sen går han in och startar båtens motorer, åker därifrån, och i vågorna så knäcks båten, och det är då de allra flesta människorna på båten drunknar. Det är en annan del av cynismen. Och just den här kaptenen på den här båten är nu föremål för en stor rättsutredning som pågår i Turkiet, som också bygger på all research som vi har gjort med den här boken, ligger till grund för caset som drivs i Turkiet. Sen så finns det svårigheter med att driva ett rättsfall i Turkiet nu, inte minst mot då en kapten som har tagit död på minst 40 syriska flyktingar framförallt. Ja, nej, det rättssamhället i Turkiet är ju, som ni säkert känner till, inte på någon toppform just nu. Och en av advokaterna som driver det här fallet för den målsägande pappan som väntade i Tyskland är fängslad. Efter att ha ställt frågor om kustbevakningen. Jag har en fråga. Har du en fråga? Ja. Nej, men hur har vi kunnat ta fram all den här faktan och all den här informationen och kunna ta reda på det här om vad som hände på havet där ute?
Ja, det är en bra fråga. Den brukar Stefan också ställa. Den är utmärkt. Nej, men det har ju varit ett fruktansvärt minutiöst långt arbete. Därför att det ena handlar ju om... Anna är ju en journalist på riktigt. Jag är ju bara dammig analytiker. Så hon har ju faktiskt kunnat intervjua människor och korroborerat deras stories och se att en person pratar om någonting, det pratar en andra om, och så blir det en slags väv då av det. Och då, därifrån så har vi kunnat se och höra vad som faktiskt hände. Men utöver det så har vi också lyckats komma över teknisk bevisning. Och boken handlar också om det arbetet, hur vi verkligen då än en gång behandlar den här båten som om den hade gått under här ute på havet. Vi liksom går ner i minsta detalj för att ta reda på, stämmer det här? Hur har det gått till? Minut för minut. Och genom att då ta del av konversationer och GPS-positioner som de i båten skickar i nöd med sina mobiltelefoner på havet i båt 370. Genom att ta del av de positionerna så kan vi spåra och se, okej, den här natten åkte båten den här sträckan, de sa de här sakerna till väntande på land, alltså pappan i Tyskland till exempel. Och dessutom med hjälp av rätt så avancerad teknologi så kan vi plocka fram positioner på det här stora kommersiella fartyget med kaptenen som slängde fimpen, som de berättar om. Var fanns det? Och när vi tittar på det skeppets positioner så ser vi att mitt i natten så möts positionerna. Och vi tog fram en datorsimulering på det här så vi kan se att den lilla gummibåten stävar ut, och i natten så möter den det stora tankfartyget. Så även där kan vi då leda i bevis att det här faktiskt har hänt. De har haft möjlighet att få hjälp. De ligger skrov mot skrov mitt i natten. Jag tycker att det är ganska så häftigt, i fel ord i sammanhanget. Men det här, vi har berättat om hemska saker som utspelar sig inte allt för långt bort, men ändå ganska långt bort härifrån. Samtidigt så kan man ta del av, som sagt, vi har följt hundratals båtar genom just de här WhatsApp-konversationerna eller Facebook Messenger-konversationerna som människor på flykt i en båt har med en organisation. Och med organisation så menar jag inte en stor organisation, utan den består av typ 5 syriska flyktingar utplacerade på olika ställen i världen. Men som tar emot positioner och också meddelanden och håller en konversation om hur de har det på havet, vad som händer, vilka faror de stöter på, var de ska styra. Det utspelar sig i realtid, och vi har kunnat följa det i våra mobiltelefoner, se exakt vad som utspelar sig precis just nu. Det är liksom... Dessutom har vi kunnat göra en del av researchen, inte bara i WhatsApp, även genom andra sociala medier, söka vägar och hitta personer som vi träffade på plats i Turkiet och i Grekland, men även har kunnat spåra och hålla kontakt med genom teknologin. En sak som jag alltid tänker på när vi berättar om boken, och vi åker runt väldigt mycket både i Sverige och andra länder och pratar om den här boken och arbetet, en sak jag alltid tänker på, det är, varför ska någon här inne läsa den här boken när det verkar så hemskt? Är det någon som verkligen vill läsa den här boken när ni hör om det här? Det är inte så att Stefan och de andra från Norstedt måste ju bli helt vansinniga på oss. Vi promotar ju inte boken särskilt bra. Varför ska man läsa den här boken? Det är en bok som berättar någonting som vi alla måste känna till. Det är någonting som pågår här och nu i vår historia som vi faktiskt är en del av, som EU, ett land i EU, är en del av. Vi möter människor varje dag som har varit med om någonting som vi också behöver känna till. Vi har också skrivit den här boken på ett sätt som ska kunna göra den tillgänglig. Den är ganska lätt skriven, och med lätt menar jag enkelt skriven, och den har en historia som man ska kunna följa för att så lätt som möjligt kunna ta till sig de här väldigt viktiga fakta. Vi måste tyvärr avsluta nu, men vi finns här vid sidan om ni vill ställa någon fråga eller köpa boken. Tack så mycket för att ni kom hit och lyssnade. Ja, vi tackar Norstedts för den berättelsen.
Och nu lämnar vi över till Finlandsinstitutet som ska genomföra ett program under rubriken Ryssland före och efter Putin. Och modererar detta, det gör Finlandsinstitutets direktör Anders Eriksson. Välkommen. Och du får själv presentera dina gäster och medtalare. Hej allihopa och välkomna till denna diskussion om Ryssland. Och vi har kallat rubriken Ryssland före och efter Putin. Och vi konstaterar här innan att det är lättare att tala om tiden före Putin än tiden efter Putin. Men vi ska försöka göra både och så småningom. Och våra gäster idag är Anna-Lena Laurén som är Moskva-korrespondent för Dagens Nyheter och för Huvudstadsbladet. Och Kalle Knivile som är redaktör på Sydsvenskan som utkommer i Malmö men som har ett förflutet som korrespondent också han i Moskva något tidigare dock. Och eftersom detta är en bokmässa så ska vi börja med den bok som Kalle nyligen har utkommit med och som heter Tanjas gata. Vad är det för gata, Kalle? Det är en liten gata på Vasiliön i Sankt Petersburg. En gata som är ungefär 1,5 kilometer lång. Men det är också en gata som rymmer hela Sovjetunionens och det nya Rysslands historia. Så det jag har gjort är att jag har intervjuat personer som har bott på den här lilla gatan under dessa 100 år. Eller i förekommande fall när personerna är döda så har jag fått nöja mig med deras dagböcker och andra skriftliga källor. Men jag har försökt utreda hur livet, vardagslivet har sett ut under 100 år på den här gatan. Och vem var Tanja?